genom att göra en gemensam vissling. Ska vi räkna ner? 3, 2, 1, tuta! Som sagt, hjärtligt välkomna hit. Hoppas det blir en kanondag, eller rättare sagt en hel helg. Varmt välkomna! Thank you.
poster. Jag kan inte huska var vi plejer att ligga den. Alltså i full skala. Jag får fuslapp. Det ja. Det har alltså varit gjort förr, ska jag lige sige. Det är en svart skala alltså. Den är 5711 och det är Storborg. Jag tror att det finns. Lite om Samson. Återigen, men ska jag på det. Det är alltså en Savage Brother-maskin från 105. Den här modellen har Robert själv byggt. Och den har klart 2022. Och det är alltså en 1-3-skala detta. Så den förebilden var alltså återigen har ni inte tittat på den, gå efteråt och kika. Det är så fina byggen, det är imponerande verkligen alltså. Tack! Vet inte hur mycket ni har läst i reklamen för detta eventet. Vi antar att det är en del av folk. Det sista jag gick ut med där är att vi skulle kunna få se åtminstone en, men kanske till och med några unika grejer som aldrig någonsin har lämnat USAs gränser för. Detta vi ser här nu, det är en av dem. Det är en international. Detta är faktiskt också en skalmodell, en 80% skalmodell. Men det är en exakt kopia av en traktor från 1913.